Hej. Om ni tycker att prolog är alldeles för sällan och ni skulle vilja åka mer på prolog, så borde ni åka på Knutpunkt 2018. Knutpunkt är en internationell livekonferens som roterar mellan de nordiska länderna. Och 2018 så är det dags då för Sverige igen att vara värdland. Och det kommer vara 15-18 mars i Lund. Ja, och nästa år så har vi då temat Shuffling the Deck, vilket innebär att vi vill jättegärna ha med er på tåget, för vi tror att ni har någonting att lära Knutpunktscrowden. Så om ni till exempel vet allt om hur man leder trupper i strid, hittar på ett helt nytt sätt att visa vampyrdiscipliner, kan något hantverk eller har kanske gjort en programpunkt på prolog som ni vill sprida internationellt, så skulle vi bli jätteglada om vi kunde komma och visa den internationella scenen hur vi gör det här i Sverige. Som sagt, 15-18, det är jag och så är det Charlotte och så är det Sofie Falk som arrangerar. Vi kommer ha en utvärderingsträff nu klockan 4 i Kupolen, här för mig. Och så kommer vi ha ett peppbord också, som sagt. Mycket välkomna, tack så mycket.